Hallå där! Ni har väl nu inte missat de jätteroliga miniserien som jag gjort tillsammans med Ford. Och där får ni se mig i min Fiesta Vignale krusa omkring i Stockholm och gå på röda mattan. Det blir en kändis frisör som fixar mitt hår, Bad Hair Day. Jag käkar korv. Jag har gjort en jättehemsk sak mot en annan människa. Och missa nu inte det. Och vill ni se mer? Det här är bara ett litet prov av vad ni kommer att se. Så finns det i min bio. Link i bion så att säga. Eller ja, länken till bio. Bio. Okej. Okay.